Divisioner kan ibland se lite kluriga ut om man vill egentligen ta fram miniräknaren. Men ibland kan man hitta små tricks för att lösa dem ändå. Här till exempel kan vi se att 24 finns ju i åttans tabell. Och nu står det inte 8 utan 0,8, men det där kan vi dra nytta av. Vi kan börja med att förlänga med 10, alltså vi multiplicerar både täljaren och nämnaren med 10. Då får vi 240 i täljaren. Och vi får 8 i nämnaren. Och 24 delat på 8 är ju 3. Och då vet vi då att 240 delat på 8 måste i så fall vara 30. Så att det här kan vi lösa ganska lätt om vi ser det här sambandet att 8 gånger 3 är 24. Att 24 alltså finns i åttans tabell. Så ser man det kan man ibland lösa saker i huvudet ganska snabbt. Vi tar ett till exempel. Om vi tar till exempel 3,6 delat med 0,6. Det ser ganska krångligt ut när man bara tittar på det så här. Men förlänger vi med 10 så blir det väldigt enkelt. Alltså, vi multiplicerar alltså både täljaren och nämnaren med 10. Och då får vi 36 i täljaren. Och vi får 6 i nämnaren. Det vi har gjort är alltså, vi multiplicerar den med 10. 3,6 gånger 10 blir 36. 0,6 gånger 10 blir 6. Och 36 delat med 6 är ju 6. Så ibland när man har lite tur så kan man se de här sambanden. Så är det ju förstås inte alltid. Men man kan titta efter det innan man plockar fram miniräknaren.